The Star Wars Power of the Force Collection. X-Wing Fighter är det bästa rymdskeppet för de häftigaste rymdstriderna. Med X-Wing Fighters laserkanoner och laserljud är du rustad för kampen mot Darth Vader och hans onda imperium. Var med när rymdhjälten Luke Skywalker kämpar för friheten tillsammans med de modiga rebellerna. Star Wars Power of the Force Collection. Stjärnornas krig fortsätter hemma hos dig.